Då öppnar vi mötet med EU-nämnden och det samråd med statsministern som vi har inför mötet i Europeiska rådet den 20-21 juni. Och välkommen hit statsministern och många medarbetare, statsråd och kabinettssekreterare och statssekreterare och flera. Och vi börjar som vanligt med att lämna över till statsministern och sen kommer det finnas utrymme att lämna synpunkter och så för alla partier i storleksordning. Och varsågod statsminister. Tack fru ordförande. Europeiska rådet inleds då imorgon torsdag och fortsätter på midsommarafton, avslutas då med eurotoppmöte där också de länder som inte har euron som valuta deltar. Och dagordningen är omfattande för de här två dagarna. Det faktum att EU nu går in i en ny mandatperiod, det sätter en tydlig prägel på det här mötet. Vi ska exempelvis diskutera vilka som ska leda EUs institutioner framöver och om hur EUs politiska inriktning ska se ut under de här kommande 5 åren. Vi kommer också att behandla EUs fleråriga budget, klimatfrågan, utrikesfrågor och ett antal övriga frågor. Dessutom kommer vi att träffas under en stund mycket kort utan Storbritanniens premiärminister för att få en uppdatering av läget rörande Brexit. Fru ordförande, som nämnden känner till så ska ju flera högnivåpositioner inom EU-institutionerna tillsättas. Till de här räknas ordförandena i Europeiska rådet respektive kommissionen. Det är den höga representanten för utrikesfrågor, talmannen Europaparlamentet och Europeiska centralbankens chef. 5 positioner. Som jag redogjorde för i nämnden senast så ska Europeiska rådet föreslå en kommissionsordförande till Europaparlamentet och som i sin tur ska godkänna eller avvisa det förslaget. Den höga representanten utses med kvalificerad majoritet av Europeiska rådet efter godkännande av den person som valts till ordförande för kommissionen. Europaparlamentets ledamöter väljer sin talman medan chefen för Europeiska centralbanken utses i Europeiska rådet av de medlemsstater som deltar i eurosamarbetet. Och slutligen så utser då Europeiska rådet sin ordförande och det sker med kvalificerad majoritet. Europeiska rådets ordförande Donald Tusk har ju då fått i uppdrag att sondera med medlemsstaterna liksom med Europaparlamentet för att därefter presentera ett förslag och han har varit tydlig med att han vill se en helhetslösning för de här 5 positionerna. Och givet de utmaningar som EU står inför behövs bästa möjliga personer på alla ledande poster. Vi behöver en handlingskraftig ordförande i kommissionen med hög kompetens, stor integritet. Och därför behöver vi inte låsa fast oss vid de olika spetskandidater som har nominerats. I medlemsstatskretsen så ser det ut att finnas ett visst motstånd mot både spetskandidatprocessen i sig och det är dessutom osäkert om den största partigruppens, alltså konservativa EPPs, kandidat Manfred Weber kan samla tillräckligt med stöd. Och samtidigt står det klart att det finns ett starkt stöd för spetskandidatprocessen i Europaparlamentet. Andra kandidater som det talas om är Frans Timmermans, Holland, Margrethe Vestager, Danmark, Kristalina Georgieva, Bulgarien, Michel Barnier, Frankrike. För regeringen är det viktigt med en politisk balans, en geografisk balans i de här högnivåtillsättningarna. En jämn fördelning mellan kvinnor och män måste eftersträvas, liksom en jämn fördelning mellan stora och små medlemsstater. Och alla förslag som läggs på bordet kommer att värderas utifrån de kriterierna. Donald Tusk hade ju planerat att det skulle finnas ett förslag här, ett namnförslag att ta ställning till inför det här mötet. Det är högst oklart om så kommer att ske. Min bedömning är att det i så fall kommer att bli ett förslag som läggs fram först vid mötet, under pågående möte. Och blir det så återkommer vi till nämnden. Europeiska rådet förväntas också fatta beslut om att behålla nuvarande kommissionssammansättning med en ledamot per land. Och det ställer sig regeringen bakom. Fru ordförande, det Europeiska rådet ska också besluta om vilken
politisk inriktning som ska gälla för EU under de här kommande 5 åren i den så kallade strategiska agendan. Vi ska alltså slutföra den diskussion om EUs politiska prioriteringar som påbörjades vid det informella toppmötet i Sibiu den 9 maj. Jag har varit mycket angelägen om att Europeiska rådet landar rätt i det här arbetet. Flera av våra samhällsproblem kan bara lösas genom samarbete i EU. Och i praktiken blir den strategiska agendan styrande för vad EU då ska göra under de här kommande åren. Och då måste fokus vara att gemensamt möta de utmaningar som finns i dagens Europa. Regeringen har på det hela taget fått bra gehör för de svenska prioriteringarna. Att värna respekten för rättsstaten och demokratin. Den inre marknaden ska utvecklas, vilket naturligtvis är viktigt för jobb och välfärd här i Sverige. Klimatfrågan och den gröna omställningen lyfts fram tydligt. Jag ser också positivt på att vi i Agenda lyfter fram jämlikhet och jämställdhet samt att när den sociala pelarens principer genomförs så ska det ske med full respekt för arbetsfördelningen mellan EU och medlemsstaterna. Fru ordförande, en annan avgörande fråga är förstås EUs långtidsbudget och där har förhandlingarna nu pågått i över 1 år. Under det rumänska ordförandeskapet så har arbetet fortsatt med det dokumenten, så kallade förhandlingsboxen, som utgör grunden för förhandlingen. Regeringen gör tillsammans med flera andra likasinnade medlemsstater bedömningen att det nuvarande dokumentet är obalanserat. Vi ser en risk för att utgifterna ökar kraftigt och att pengar läggs på fel saker. Det krävs därför ytterligare arbete för att få fram en förhandlingsbox som kan ligga till grund för dem nästa steg i förhandlingen. Och målsättningen bör vara att ta fram en omgjord och siffersatt förhandlingsbox under det finska ordförandeskapet i höst. Vi kommer självklart fortsätta arbeta för de svenska prioriteringarna och för att den svenska avgiften hålls nere. Fru ordförande, klimatfrågan är ju en av regeringens främsta prioriteringar och vi driver på där i alla nivåer i EU. Nu står klimatfrågan åter på Europeiska rådets dagordning och den här gången gäller vad EU ska komma med för budskap till FN:s generalsekreterares klimattoppmöte i september i samband med generalförsamlingens öppnande. Regeringen vill att EU intar en tätposition i det globala klimatarbetet och därigenom skickar ett budskap till resten av världen om vad som behöver göras för att nå Parisavtalets målsättning, inklusive att begränsa den globala temperaturökningen till 1,5 grad Celsius. Sverige är tillsammans med en växande grupp likasinnade pådrivande i det här arbetet och regeringen verkar för att EU ska anta ett mål om att nå netto nollutsläpp senast 2050. Vi anser också att EU ska skicka in en långsiktig klimatstrategi med ett sådant mål till FN redan tidigt under 2020. Fru ordförande, utrikesfrågor står som vanligt på dagordningen och regeringen välkomnar att det östliga partnerskapet uppmärksammas så att arbetet med att vidareutveckla detta förs upp på inkommande kommissionsdagordning. Vad gäller Rysslands destruktiva agerande i Ukraina så är vår bedömning att Ryssland inte har genomfört sina åtaganden enligt Minsköverenskommelserna och därför så stöder regeringen en förlängning av sanktionerna mot Ryssland. Europeiska rådet väntas också ta upp Turkiets provborrning efter naturgas i östra Medelhavet och här står Sverige bakom EU:s ståndpunkt gällande Cyperns rätt till sin exklusiva ekonomiska zon. Fru ordförande, bland övriga frågor på dagordningen finns de landsspecifika rekommendationer som kommer att fastställas av rådet senare i sommar. Det Europeiska rådet ska också återkomma och följa upp det arbete som sker i syfte att motverka desinformation, att möta hybrid och cyberhot. Och det här är något som har blivit allt mer angeläget under senare år här och jag ser positivt på att de frågorna lyfts fram. Så fru ordförande, det eurotoppmöte som äger rum efter Europeiska rådets möte ska då behandla fördjupningen av EMU. Väntas ställa sig bakom de överenskommelser som har nåtts mellan finansministrarna i eurogruppen. Och ett väl fungerande eurosamarbete ligger naturligtvis i svenskt intresse.
regeringen välkomnar de framsteg som har gjorts men bevakar noggrant Sveriges intressen, som till exempel den viktiga principen att Sverige och andra medlemsstater utanför eurosamarbetet inte ska betala för sånt som endast kommer eurozonländerna till del. Och detta, fru ordförande, var min redogörelse inför detta möte med Europeiska rådet. Tack för ordet. Tack statsministern för denna dragning. Och då kommer jag ge ordet till partierna i storleksordning. Och då börjar jag med Socialdemokraterna. Och då tänkte jag lämna ordet till mig själv, Åsa Westlund. Och säga att det här är ju, precis som statsministern var inne på, ett väldigt formativt möte för EUs närmsta år. Och jag tycker att statsministern har sammanfattat de utmaningar och prioriteringar som EU har att göra de närmsta 5 åren på ett väldigt bra sätt. Det är ju viktigt och glädjande att klimatfrågan har fått ett ganska framträdande roll i det här strategiska dokumentet som ska vara styrande för arbetet framöver. Och det är viktigt att vi inte glömmer det här, att även om vi redan nu ser att temperaturökningarna har börjat och att jordens medeltemperatur faktiskt har börjat stiga, så är det väldigt mycket vunnet med att begränsa klimatförändringarna till just 1,5 grad och att den inte stiger ytterligare, för då får vi väldigt dramatiska konsekvenser. Så att om en del får intrycket av att det här loppet redan är kört, så är det ju verkligen inte det, utan det är verkligen viktigt att vi håller i den här omställningen och ökar på tempot i den. Och då är det ju förhoppningsvis så att fler länder också kan ställa sig bakom den här ambitionen om att, eller ambitionen, men planen om att nå netto nollutsläpp till 2050, och det kan bli EUs bidrag till FNs klimatarbete, så som statsministern uttryckte det. Men för att vi ska lyckas med det här, så är det ju också viktigt att alla människor känner att de har möjlighet att bidra i det här arbetet och att de inte riskerar att lämnas utanför, utan att den lilla människans liksom levnadstillvaro också får utrymme i klimatdebatten. Och då är det ju så att efter finanskrisen så har inkomstskillnaderna i hela Europa ökat, och det är ju globalisering och urbanisering som har spett på de här klyftorna som fanns från början. Och de här klyftorna tror jag i alla fall är en av bakgrunderna till att de här protesterna som vi har sett både i Frankrike men också i Sverige mot klimatförslag får väldigt stor spridning. Och även om det inte är EUs huvuduppgift att jobba för jämlikhet på något sätt, så är det ju ändå viktigt att EU har en förståelse för att om vi ska klara klimatutmaningen, så måste vi också hålla ihop samhället så att ingen känner att den här omställningen hotar den egna tillvaron, utan att vi se till att ingen känner att de kan riskeras att lämnas utanför. Och det är också då viktigt att EU i den mån, till exempel när det gäller sammanhållningspolitiken, men också i annat, varken hindrar men helst då främjar arbetet med jämlikhet inom medlemsstaterna. Det är också väldigt glädjande, tycker jag, att i den här strategiska agendan så är det inte bara klimatet som nämns, utan också miljöfrågorna brett. För de är ju också väldigt viktiga, den biologiska mångfalden, kemikaliefrågorna och så, som är också viktiga hot mot det samhälle som vi känner idag. Och det, där EU verkligen har spelat stor roll och kan spela fortsatt stor roll i att vi klarar de utmaningarna. En annan viktig fråga som statsministern tar upp är ju just att alla medlemsländer måste respektera demokratiska principer och mänskliga rättigheter. Och det är ju viktigt både för trovärdigheten för våra medborgare, att EU står upp för deras rättigheter, men också i EUs internationella arbete för att kunna spela en konstruktiv roll för demokrati och rättsstatens principer också runt om i världen, så måste vi vara trovärdiga på hemmaplan. Och jag ska inte beröra alla ämnen som statsministern tog upp, utan jag ska bara också notera att jag tycker att det är väldigt glädjande att man fortfarande kan ha en enad position gentemot Ryssland, och att jag verkligen hoppas att vi kan fortsätta benämna de brott som Ryssland har begått på det sättet som vi gör, och att vi kan ha en enad åsikt om detta inom EU-kretsen. Och därmed så tänkte jag avsluta och lämna ordet till Moderaternas talare, Pål Jonsson. Varsågod. Tack för ordförande och tack statsministern för föredragningen. Det är ju helt uppenbart att EU-samarbetet nu kommer att intensifieras, och vi har en lång rad komplexa frågor att hantera, och
en hel del av de beslut som vi kommer att fatta kommer att påverka EU-samarbetet under rätt så lång tid framöver här. Jag tänker naturligtvis på långtidsbudgeten men även på Brexit, men framförallt då på den så kallade institutionella cykeln där vi nu då ska välja ett långt antal olika topptjänster inom EU. Och vår utgångspunkt har ju varit liksom statsministern så att vi behöver ha en jämn balans mellan män och kvinnor, olika geografiska fördelningar, olika partigrupper, men också naturligtvis mycket viktigt att kompetens vägs in för att kunna utföra det uppdraget som de här individerna ska kunna göra. Så det har varit vår utgångspunkt i det. Jag ska också säga att vår andra utgångspunkt har varit att det är fördraget som gäller. Det vill säga att det är medlemsländerna som ska nominera en kandidat. Och sen ska vi givetvis beakta utfallet av Europaparlamentet. Men vi känner oss inte heller bundna till systemet med spetskandidater. Vi tycker dock att det vore naturligt att den största partigruppen i Europaparlamentet också har möjlighet att göra anspråk på ordföranderollen i EU-kommissionen. Så det var några av de reflektioner vi har kopplat till personfrågorna. Jag vill också lyfta då frågan kopplat till den strategiska agendan. För det är ju ändå det som kommer att ge inriktningen på EU-samarbetet under de närmaste åren. Jag börjar för ordförande med en avvikande mening att Moderaterna inte anser att den sociala pelaren bör ingå i den strategiska agendan. Men det sagt så är det ju naturligtvis helt uppenbart att sådana här dokument blir relativt generella och breda i sin karaktär. Det ligger i sakens natur. Det finns dock alltid en risk med om allt är prioriterat så blir inget prioriterat. Jag vill nämna tre prioriteringar för Moderaternas del som jag tycker är extra angelägna. Den kanske viktigaste utgångspunkten för det är att EU måste utvecklas både i sin samtid och i klang med sin omvärld. Och då kan vi konstatera att vi har ett fundamentalt sämre säkerhetsläge nu än för 5-6 år sedan. Alldeles oavsett i vilken väderriktning man tittar. Och det kommer ju naturligtvis medföra större krav på EU att kunna ta en starkare roll på den internationella arenan. Vi har redan berört behovet av en stark gemensam politik gentemot Ryssland i ljuset av den illegala annekteringen av Krim och dess fortsatta aggression mot Ukraina. Och det vill vi verkligen understryka att det är väldigt viktigt med en gemensam europeisk och en EU-linje på det här området. Men vi ser också en allt tydligare koppling mellan intern och extern säkerhet. Vi ser faktorer som terrorism, organiserad brottslighet, internationella stöldligor som också påverkar vår säkerhet. Vi tror att vi behöver ett intensifierat samarbete också mot de här typen av hot. Statsministern nämnde ju bland annat då cybersäkerhet och desinformationsoperationer. Och detta är ju i princip riktade angrepp mot demokratins hjärta när vissa länder försöker påverka utfallet av våra egna demokratiska val. Så vi ser ett starkt behov av ett EU som faktiskt lägger stor kraft med och på arbetet kopplat till säkerhet och trygghet. I det sammanhanget så spelar naturligtvis också, som statsministern lyfte, klimatförändringarna också en säkerhetsfråga. Där ser vi att vi behöver ett mer samarbete inom EU, men kanske ännu mer samarbete med en lång rad länder och aktörer utanför EU. Och avslutningsvis för ordförande så har vi också berört migrationspolitiken. Och där har vi ju inte kommit till vägs ände i det arbetet, för att uttrycka sig milt. Och här kommer vi att behöva ha ett intensifierat samarbete. Jag understryker också vikten av starkare gränskontroller gentemot tredje land. Så sammanfattningsvis, de tre områden som vi vill trycka på är kopplat till säkerhet, trygghet, det är kopplat till klimatförändringar och det är kopplat till migration. Men jag vill, och det är naturligtvis politikens inriktning som är det viktigaste i det här sammanhanget. Men jag vill ändå återkomma lite grann till personsfrågorna, för de är så viktiga och akuta här och nu med tanke på Europeiska rådets möte. Så jag vill fråga statsministern hur han då har drivit de här personfrågorna eller arbetet med att få gehör för svenska ståndpunkter i sin egen partigrupp, samt hur han bedömer att förutsättningar för Sverige var framgångsrika i att få genomslag för de personer som regeringen vill nominera. Tack för ordförande. Tack så mycket. Och då går vi vidare till Sverigedemokraterna och Martin Kinnunen. Varsågod. Tack för ordförande och tack statsministern för redogörelsen. Vi befinner oss i ett intressant läge vad gäller EU-samarbetet, där vi nu har högnivåtillsättningarna, framförallt som man är spänd av förväntan på vad som ska hända där. Det får vi uppenbarligen vänta lite till med. Vi står också inför en ny Brexit-situation, förmodligen när Storbritannien väljer en ny premiärminister. Det vore lite intressant att höra hur statsministern ser på just Brexit framöver. Ser man någon slags möjlighet till att
till att öppna upp avtalet framöver, för att ja, det var ganska uppenbart att de flesta som kandiderar till ordförandeskapet i det konservativa partiet i Storbritannien är ju intresserade av att göra detta. Sen har vi den strategiska planen som är ganska generell. Det blir ju intressant att se vad den kommande nya kommissionen ska göra av denna i praktisk handling. Vi från Sverigedemokraternas sida noterar bra skrivningar rörande migration, rörande bekämpande av illegal migration. Vi noterar också att den sociala pelaren nämns i den här agendan, och det tycker inte vi att den ska göra, utan där vill även vi lägga en avvikande mening. Sen kommer ju även långtidsbudgeten att behandlas. Det är ju kanske den allra viktigaste frågan för svensk del, enligt vår syn i alla fall. Jag noterar att statsministerns egentliga enda sammanfattade åsikt om långtidsbudgeten och den svenska avgiften var att den ska hållas nere. Vi skulle väl önska att man fortsatt är tydliga med att vi anser att man borde vara tydliga med att avgiften inte ska höjas helt enkelt, och att Sverige inte tvekar att säga nej till ett förslag som väsentligt höjer den svenska avgiften, och vi skulle önska ett tydligare språkbruk än bara hållas nere, för det är svårt att veta vad det betyder. Finns det någon smärtgräns för statsministern hur mycket dyrare det får bli för de svenska skattebetalarna? Det skulle jag vilja höra lite mer om. Tack. Tack så mycket. Och då går ordet vidare till Centerpartiets Annika Karlsson. Varsågod. Tack så mycket, statsministern, för genomgången. Vissa saker ändrar sig fort. Lite drygt ett år sedan så kunde man fundera på om vi i denna valrörelsen som vi hade i vår skulle behöva hantera en svexit-debatt. Där det fanns partier som var ute och beskrev att det var nu det var dags att följa efter Storbritannien. Vi kan ju konstatera efter den här valrörelsen att vi har väl kanske aldrig haft så stort stöd för EU-samarbetet, om än inte okritiskt. Vi har haft ett höjt valdeltagande och vi har nog ett valresultat som ska bli spännande att se vad det kan bli för någonting. Precis som andra har beskrivit så är det ett formativt skede när det är en ny kommission in och ett nytt parlament in. Det finns ett antal frågor som är oerhört viktiga att vi klarar av att hantera på den gemensamma nivån, och statsministern berörde flera av de sakerna, både vad gäller miljö och klimat, den inre marknaden och att stå upp för de demokratiska och rättsprinciper som EU grundar sig på, och det är oerhört välkommet. Jag har några inspel när jag läser strategiska agendan, så är det några saker som jag har funderingar på som jag gärna skulle vilja höra statsministern lägga ut texten vidare på. I avsnittet om ekonomi ser vi positivt på att texten lyfter frågor om den inre marknaden och digitalisering som vi tidigare lyft i olika sammanhang. Vi reagerar dock på formuleringen om att säkerställa rättvis och ekonomisk beskattning. Mot bakgrund av diskussionen om långtidsbudgeten där vissa länder och vissa partier som bekant driver på för att lyfta upp mer beskattningsrätt på EU-nivå, vilket Centerpartiet motsätter sig, skulle jag vilja höra mer om vad som döljer sig bakom denna formulering och hur statsministern tolkar det begreppet. I skrivningen om den sociala pelaren så är det bra att det framgår att kompetenserna mellan EU och medlemsländerna ska respekteras. För det är så jag tolkar den texten. Eftersom vi inte vill se ytterligare lagstiftning på EU-nivån på det sociala området. Men statsministern får gärna ytterligare förtydliga att vi tolkar den skrivningen på samma sätt. I avsnittet om EUs roll i världen är det synd att det inte tydligare framkommer att EU alltid i dialogen med andra länder ska stå upp för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer. Det försvinner i en liten allmänt hållen mening, och vi tycker att poängteringen av ekonomiska, politiska och säkerhetsintressen döljer även den här viktiga delen. Och det är viktigt naturligtvis att vi ska stå upp för de delarna, men vi måste också i alla kontakter med tredje land också stå upp för de värden, även när det kan finnas en annan politisk eller ekonomisk agenda som gör att det kan finnas strategiska vinster att i de lägena vara tystna. För tystnar EU så klarar EU inte av målet att främja Europas intressen och värderingar i världen.
Jag skulle gärna vilja höra statsministern redogöra för hur regeringen ser på just detta och ifall det är något som statsministern kommer att framföra på mötet. I det andra dokumentet som vi har, som är då draft conclusions, så finns det ju inte något årtal med vad gäller klimatneutralitet. Och vi har ju sett i andra dokument att det finns 2050, vilket Centerpartiet gärna har sett som 2040. Men frågan är då om Europeiska rådet kommer att mäkta med att slå fast ett årtal för klimatneutralitet på EU-nivå, även om man inte har gjort det i detta dokumentet innan vi kommer fram till EU. Och också med det skapa långsiktiga förutsättningar för näringsliv och samhälle för att genomföra den omställning som krävs för att kunna lösa klimatutmaningen. Så att min fråga är där, bedömer statsministern att vi kan vänta oss ett årtal för klimatneutralitet på EU-nivå från Europeiska rådet innan årets slut? Sen vad gäller nomineringar av personer så har vi ju inte några namn på bordet i dagsläget. Och vad gäller att utse nya ledande personer så är det ju, jag tror att det var någon klok person som sitter här runt bordet som konstaterar att det kanske har varit bra om det var 10 poster vi skulle nominera till för att kunna klara av och göra alla nöjda. Nu är det ju inte så, men jag vill ifrån Centerpartiets sida ändå föra fram att det finns både möjligheten att få en nordbo och en kvinna som ordförande i kommissionen. Och självklart så skulle vi tycka att det hade varit intressant att se Margrethe Vestager i den rollen. Men jag vet att det kommer att vara ett stort pussel som behöver läggas framöver. Men jag tror framförallt att det är också viktigt att ha inte bara vilken partigrupp man företräder, utan att man faktiskt har med sig ambitionen och viljan att kunna driva på arbetet för ett grönt omställningsfokus. Tack. Tack så mycket. Då tänkte jag lämna ordet till statsministern innan vi går vidare i talarlistan till de resterande partierna. Och ordet är ditt, statsministern. Tack för ordförande. Vi börjar med ordförande själv då, så jag delar helt uppfattningen att man ska inte ta det här som att det är kört på något sätt, utan det är nu det är viktigt att verkligen hålla i. Och för annars, och vi märker att allt fler ändå kommer ombord, ja, och vill vara med och driva. Och sen är frågan om alla orkar på riktigt vara med. Vi är till exempel, vad gäller också Annika Karlssons sista fråga här om årtalssättning för klimatneutralitet, där är vi inte ännu att alla är. Men vi märker bara senaste veckan att allt fler kommer med. Så någonting håller på att hända. Men det kan också vara så att en del av den frågan är kopplad till frågan om långtidsbudgeten. Att utav osäkerhetsskäl så kan det vara några som vill se möjligtvis någon typ av stöd, kompensation för att verkligen komma med. Men gissning kan jag säga, det är väl två länder kvar kanske som det är svårast att säga. Men allt fler kommer med och det är riktigt glädjande. Det är också ordförandens synpunkt på det här med demokrati och rättsstat, att vi verkligen står upp för det och Rysslands sanktioner. När det gäller den enskilda människan så står det att det ska ske fair eller på något vis någonstans i agendan här, och det är väl ett tecken på ändå att EU också förstår. Men jag tror absolut att det är lika viktigt där som vi har det inrikespolitiskt, den diskussionen, så att det inte blir ett motstånd mot klimatförändringen. Därför bör det nog vara en ton som ligger liksom i hela EU-arbetet, att det här är någonting vi får hjälpas åt helt enkelt, så att det inte blir den enskilde som blir kvar med notan, så att säga, för då kommer ett motstånd. Men gör vi det rätt så kommer vi få en rejäl folkrörelse för klimatomställningen, och det är vad vi vill ha. När det gäller då Moderaternas Paul Jonsson och topplistorna, så är vi överens om det där med balansen och kompetensen. Största gruppen kommer ordförande, jag förstår det. Jag tror, eller det kommer att bli att som sagt de här fördelas på något sätt. Så exakt hur den fördelningen kommer att se ut, det återstår att se. Det kan mycket väl bli så. Det kan kanske bli någon annan lösning om då den partigruppen är nöjd med den fördelningen, så att säga, och vilka olika positioner som då kommer till. Vad gäller hur jag har drivit i partigruppen, så är det precis det. I partigruppen så är det ju det är fördelningen utifrån geografi, det är stora små länder, det är jämställdhet. Jag har sagt förut, jag vet inte om det var precis här eller om det var återrapporteringen, att tyvärr så kan man ju befara att det är just jämställdhetskriteriet som kanske de
minst antal riktigt bryr sig om. Så den måste vi verkligen, den måste vi stå upp för på ett riktigt sätt. För den riskerar annars att komma i bakgrunden. Och det tänker inte vi acceptera. Utan man hör uttryck som att ja, vi kan ju inte ha ett förslag med fem positioner där det inte finns någon kvinna. Nej, det tycker man liksom, det behöver inte ens sägas faktiskt. Men det bevisar att det finns någonting här att göra på riktigt. Men sen är det viktigaste som statsminister, det viktigaste jag gör, det är gentemot Donald Tusk då. Så jag hade ett telefonsamtal med honom igår och han pratade naturligtvis med stats- och regeringschefer, med Europaparlamentets företrädare och så vidare. Så det har jag sett som min primära uppgift, att stå upp för det som vi har kommit överens om här i riksdagen. Strategiska agendan och sociala pelaren, ja, den är ju där. Så jag får ju ha respekt för uppfattningen, men den finns ju där, den håller på att implementeras. Och med respekt då för rollfördelning mellan EU och medlemsstaterna, men den är liksom redan på plats. När det gäller säkerhetsläget så delar jag den uppfattningen. De olika, det handlar också om klimat, om migration, så jag tror att där finns det en samsyn på den bilden, vad som behöver attackeras och göras. Sverigedemokraterna, Martin Kinnunen då, Brexit, öppna avtal, nej, det har vi sagt förut att det är inte på dagordningen. Det här är ju förhandlat så det är ju under så lång tid, och till slut så kommer liksom allting på plats, alla detaljer, och börjar öppna upp det igen och öppna för något annat än det vi har kommit överens om. Det är inte aktuellt helt enkelt. Samma där med sociala pelaren, den implementeras, och det är som det är med den. Budgeten, ja, det är helheten som avgör. Det måste vara helheten, både avgifter men också vad är kompensationer, eller det som idag kallas för rabatter, vilket återflöde är det. Vi måste lägga in flera parametrar, se vad är det som är det bästa för Sverige, givet alla faktorer som ingår i detta. Så helheten är det viktigaste här för regeringens del och för min del. Annika Karlsson då, Centern, där har vi pratat. När det gäller beskattning, så det kommer inte att ske, och inte tal om heller någon förändrad beskattningsrätt, så att säga. Det överförs ingen mer beslutande. Däremot så finns det ett samarbete som mer handlar om att bekämpa skatteflykt och penningtvätt. Och där är det sådana frågor där vi behöver ha samarbete över gränserna för att verkligen bli effektiva. Men det är naturligtvis allting är utan att förändra kompetensfördelningen mellan EU och medlemsstaterna. Sociala pelaren, ja, det är rätt uppfattat. Det är så vi ser att det är med behållet mandat mellan EU och medlemsstaterna. Men den är som sagt redan på gång att införas, men med oförändrad mandatfördelning. Jag delar uppfattningen vad gäller med mänskliga rättigheter i kontakt med omvärlden, att EU är på den. Jag ser någon skrivning här, om jag kommer ihåg, så var det någon skrivning om på det temat. Då får ni hjälpa mig här. Det var någon skrivning som jag tyckte mig i alla fall se den ansatsen. Men jag har inget emot att ta upp det igen, för att det är betydelsefullt. Så är det någonting vi kan gå igenom igen och titta, är det någonting som är oklart där? För det är själva precis den kopplingen som Annika Karlsson själv gör. Att, ja, dels måste vi själva stå upp för det här för att kunna vara trovärdiga där ute. Och då... Och det är ju i syfte att vi måste agera utanför EU, så måste vi också agera på de här, stå upp för mänskliga rättigheter, rättsstaten, allt detta. För det är liksom vår omgivning, det är EUs omgivning som är viktig i det. Så att, om det är otydligt, så jag tar gärna upp det igen, för det är avsikten, i alla fall från regeringens sida. Så måste det vara. Vad gäller årtal, klimatneutralitet, har jag svarat på den. Toppositionen kvinnor, ja. Jag tycker att det borde vara 3-2 liksom mellan könen. Till något av könen får 3-2-2. Jag tycker allt annat är för dåligt. Och då gäller det att tänka också kanske lite utanför boxen när vi kommer dit. Så att det är någonting som vi driver stenhårt. Vi kanske är det som kör det hårdast. Och tänker fortsätta. Tack för ordförande. Tack så mycket. Då
går jag vidare i listan över partier och lämnar ordet till Vänsterpartiets Ilona Szatmari-Waldau. Varsågod. Tack så mycket, ordförande. Tack statsministern för dragningen. Jag vill börja med att säga att jag instämmer i regeringens hållning när det gäller tillsättningen av högnivåtjänsterna. Men jag vill precis som tidigare kasta in också att det inte bara handlar om fördelning mellan kön utan också handlar om att vi har personer som driver en bra jämställdhetspolitik och även står upp för hbtq-rättigheter, aborträtt och liknande. Jag konstaterar att i den strategiska agendan så är det väldigt fina ord när det gäller miljö- och klimatarbetet och jag är väldigt glad över dem. Men det är ju inte ovanligt att man har väldigt fina och vackra ord i strategiska dokument men sen gör man inte tillräckliga insatser för att till exempel minska koldioxidutsläppen. Och jag tycker att det är väldigt bra att målet är att EU ska uppnå Parisavtalet. Jag hade varit väldigt förbryllad och arg om det inte hade varit ett mål att uppnå Parisavtalet. Men återigen så är det ju, orden ska ju också följas av handling. Och där vill vi från Vänsterpartiet sedan se ett väldigt kraftfullt arbete från Sveriges sida. Både för att se till att EUs arbete är miljömässigt hållbart men också för att Sverige ska vara ett föredöme för andra EU-stater när det gäller det nationella arbetet. Och statsministern har svarat på en del av de frågor jag hade angående det men jag vill ändå höra hur statsministern tror att arbetet kommer att leva upp till målsättningarna. Vi har ju långtidsbudgeten som kanske säger något annat just nu som utkastet ser ut. Jag vill också kommentera det här med flyktingpolitiken som ingen har gjort särskilt mycket. Vi har ju idag en flyktingpolitik där EU betalar odemokratiska länder för att hålla flyktingar borta från våra gränser. Människor dör när de korsar Medelhavet men ännu fler dör innan de ens har kommit till havet, till exempel vid öken. Och de som når fram hamnar i läger i tredje land som EU är med och betalar. Och jag menar, och Vänsterpartiet menar, att det borde inte vara det som Sveriges EU-avgift går till. Och jag vill också lägga in, även om det kanske inte är föremål för helgens förhandlingar, att vi menar att räddningsoperationer på Medelhavet borde utföras av EU och inte av Libyen som behandlar flyktingar på ett omänskligt sätt. Där har ju bäring både på den strategiska agendan och på långtidsbudgeten. Och där håller vi inte med om inriktningen att budgeten för militarisering och gränskontroll ska öka. Vi menar att när man jobbar för en total minskning av EU-budgeten så måste även området försvar och säkerhet få minskade anslag, inte högre. Och jag vill anmäla en avvikande mening i den delen. Men jag vill också fråga statsministern, för vi är ju alla överens om att vi behöver säkerhet inom våra gränser och då blir det ju en viktig fråga hur fördelningen inom posten säkerhet eller gränser och säkerhet ser ut, det vill säga lägger vi pengarna på att hålla flyktingarna borta från våra gränser eller använder vi gränsbevakning för att se till att vi har en gränskontroll för säkerhet i våra länder och hur Sverige ser på det helt enkelt. Sen funderar jag lite över statsministerns svar på frågan vad statsministern menade med den svenska avgiften hålls nere. Och svaret var ju helheten måste vara det viktigaste och då vill jag ställa den raka frågan. Har regeringen övergett den tidigare ståndpunkten att avgiften inte ska öka? Det vill säga att den ska hålla sig till 1%. Tack Ilona Szatmari-Waldau från Vänsterpartiet och då går vi vidare med Kristdemokraternas Desiree Pethrus. Varsågod. Tack för ordförande och tack statsministern för inledningen här om toppmötet och vi kristdemokrater kan stå bakom den inriktning som statsministern här redovisar inför toppmötet. Det toppmötet ska ju lägga fast den politiska inriktningen för EU under nästa mandatperiod. Och de punkter som tas upp i den strategiska agendan är generella och ingenting som vi direkt invänder emot. Att hålla ihop EU, bli en global ledare, att skapa säkerhet för medborgarna. Klimatsatsningar, rättsstatens principer ska upprätthållas, försvara frihet och demokrati är förstås frågor
som vi kristdemokrater kan stå bakom och tycker att EU ska arbeta med. Men det här kommer ju också krävas resurser, och det är ju inte siffersatt precis som statsministern sa. Och där måste ju Sverige då, som jag tidigare tagit upp här i EU-nämnden, vara väldigt tydliga om att EU-avgiften inte ska öka. Och i det budgetförslag som vi har hittills fått oss till del när det gäller EU-kommissionen, kommissionens förslag, så är det ju tanken då från EU att Sveriges avgift ska öka med ungefär 35%. Och det uppfattar jag som statsministern också är helt emot och kommer att arbeta för. Och jag tror att det är viktigt för att Sveriges medborgare ska fortsatt ha en positiv inställning till EU. När man tittar då i den här långtidsbudgetdiskussionspappret som vi har fått, så står det ju om att EU måste hitta alternativa inkomstkällor. Och min fråga till statsministern är lite, är det skatter man tänker sig, eller är det så att statsministern ser några andra frågor när det gäller inkomstsidan som diskuteras i det här pappret? Sen står det också lite längre ner att budgeten naturligtvis ska ta hänsyn till det brittiska utträdet, för det kommer ju få ekonomiska konsekvenser. Och då är ju frågan, eftersom vi nu har förlängt möjligheterna för Storbritannien att vara kvar till sista oktober, och hur ska budgetarbetet kunna gå fort framåt när vi inte vet ens om Storbritannien kommer vara kvar eller inte. Ja, vilka frågor tycker då Kristdemokraterna är särskilt viktiga? Ja, det är ju jobb och konkurrenskraft, fler handelsavtal, sänka regelbördan för småföretagare och stärka välfärden i våra länder. Jag tror att det är några av de viktiga frågorna, att vi har jobb och välfärd, för det kommer göra att människor ser vikten av att vi jobbar tillsammans inom EU. Klimatfrågan är en utmaning som vi ska ta på största allvar, och där har EU en viktig roll, och där tror jag vi är överens. EU ska också satsa på säkerhet och skydd för EU-medborgarna, stärka yttre gränser, cyberhot och terrorism som hotar vår frihet och vårt sätt att leva. Men vi måste också, som några varit inne på här, arbeta för en hållbar migrationspolitik gemensamt. Och det här är kanske en av de största utmaningarna som inte finns med i de här dokumenten så tydligt. Men en stor utmaning att hitta vägar framåt, och där menar jag att den här EU-Afrika planen behöver verkligen involvera migrationsfrågan, och jag vet inte om statsministern kan kommentera det, för det behöver ju vara på ett strategiskt sätt som vi arbetar med framtiden för att hjälpa människor där på plats. Statsministern betonar nationell kompetens när det gäller den sociala pelaren, och det tackar jag för att statsministern är tydlig här. Problemet är ju bara att vi nu redan har den här sociala pelaren. Vi var ju tidigare emot och hade ju avvikande meningar tidigare, men det känns inte riktigt meningsfullt i det här läget att ha en avvikande mening. Vi har ju diskuterat det här mycket i EU-valet, och vi har ju sett precis det som vi hade farhågor, att det redan har blivit flera överstatliga beslut där man till exempel har börjat ingripa i nationella kompetenser när det gäller familjepolitiken. Med det sagt så är jag alltså ingen avvikande mening när det gäller sociala pelaren, utan jag menar att det är det talade ordet från statsministern här idag som gäller. När det gäller ledarskapet för EUs institutioner så får vi återkomma till det när statsministern vet vilka kandidater som föreslås. Vi vet ju fortfarande inte vad statsministern har sagt i samtal med Donald Tusk, om han själv har föreslagit någon. Men jag antar att gruppledningen EPP, S och D och ALDE avgör det här i någon slags fördelning efter valresultat, och att det kanske inte är så mer komplicerat än så. Men att vi ändå får återkomma i frågan när statsministern får veta mer. Tack. Tack så mycket, Desiree Petrus. Och då går vi vidare till Liberalernas Barbro Westerholm. Varsågod. Tack, fru ordförande. Ja, när man läser sådana här dokument så är de ju på en ganska generell nivå. Och Liberalerna står bakom den inriktning vi har fått här. Och svar har kommit på många frågor. Men jag vill ta upp det här när vi talar om jobb och välfärd och social pelar och så. Att man hela tiden i bakhuvudet har då deklarationen om de mänskliga rättigheterna, och att man bär i minnet, har som en ryggmärgsreflex, de här 7 diskrimineringsgrunderna, så att man inte tappar bort någon i det här sammanhanget. Sen så, det vi har tagit upp här, det är ju
desinformation och hybridhot som ju är någonting som människor är väldigt rädda för nu och inte vet riktigt vad är det för information man vågar lita på. Vad är det som flyger runt i cyberrymden? Och det som står här, det är ju väldigt fina ord om samarbete och verktyg och utvärderingar. Men är det bara fina ord eller finns det också konkreta resurser för att arbeta vidare på det? För det borde ju vara ett prioriterat område om vi ska fortsätta ha en tillit till vårt samhälle och till EU. Det andra som jag vill ta upp, det är ju det här östliga partnerskapet. Vi var ju drivande på att utvidga EU och lyfte fram de fördelar som ett medlemskap innebär. Om vi ska ha bra förutsättningar för fred och stabilitet i vår världsdel så bygger det ju på det här samarbetet. Men då måste ju också medlemsstaterna se att det är ett värde att vara medlem. Och här har kommit kritik att vi inte riktigt har tydliggjort det för våra östliga medlemmar. Och vad har statsministern att kommentera här? Sen det tredje som jag tog upp förra gången som jag fick hoppa in på den här stolen. Det var ju Brexit och försörjningen av läkemedel och andra medicintekniska produkter. Det blir ju bara värre och värre nu. Och det får vi rapporter om på läkemedelsområdet. Och det här är ju en akut fråga. Det vi läser i pappren idag, det är ju mera på lång sikt. Men jag vill ändå aktualisera det. Därför det jag ser som EU hade behövt var ju beredskapslager att bunkra upp det innan hela den här processen gick igång. Och idag är det ju extra bekymmersamt för vi vet ju inte vilken Brexit vi får. Så att det är väldigt svårt att planera. Är det utan Brexit, utan avtal eller är det med ett avtal? Jag tippar att det är svårt att få fram ett nytt avtal. Men finns något att säga om detta nu eller senare så är det bra. Tack Barbro Westerholm och då går vi vidare till Jonas Eriksson från Miljöpartiet. Varsågod. Tack för ordförande och tack statsministern för redovisningen av den svenska positionen. Jag är väldigt glad över den och vi står ju inför enorma utmaningar med både klimatförändringarna och dess konsekvenser om vi inte vidtar kraftiga åtgärder redan nu. Och vi behöver göra det tillsammans. Och detsamma gäller ju också den biologiska mångfalden som hotas kraftfullt där. Arter dör sekund för sekund. Vi vill ju också förstås leva i en giftfri miljö och ha giftfria livsmedel. Så att jag är väldigt glad att de här delarna finns med i den strategiska agendan. Men det räcker ju inte att som det ofta blir, den som vill minst får styra. Det är viktigt att Sverige är aktiva och driver på att EU verkligen ska hålla positionen i täten och att också vi som svenskt land ligger före och visar att man kan göra det och få en ekonomi som fungerar och till och med tjäna på att gå före. De mänskliga rättigheterna, demokrati, rättsstatens principer har ju statsministern redan lyft. Det är ju oerhört viktigt. Vi oroas väl alla i det här rummet över de odemokratiska tendenser som finns i delar av Europa men också i delar av världen och även i vårt eget land. Vi behöver fortsätta att driva, som statsministern har gjort för Sveriges räkning, det solidariska ansvarstagandet för flyktingar, värna asylrätten och ett förbättrat mottagande. De här delarna finns med, men det är jätteviktigt att vi fortsätter, att Sveriges regering fortsätter att driva på de här frågorna så att vi går från strategisk plan till reell verkstad. Tack så mycket. Tack så mycket och då tänker jag lämna ordet till statsministern igen. Varsågod statsministern. Tack för ordförande. Vi börjar då med vänstern och Ilona Stadmari-Valda och jag hoppas uttalade rätt. Så gott jag kan i alla fall. Jag håller helt med om att det här är dels vad gäller jämställdhet och dels en representationsfråga men det är lika mycket vad man driver för politik. Så att det måste vi ha med oss under hela resan. Kvinnors och mäns lika rättigheter i alla olika avseenden. När det gäller då klimat och ord och kombinerat med handling så vi måste leva upp till det naturligtvis i flerårsbudgeten. Och en svensk
ett svenskt mål här är att vi att få se till att minst 25% av alla kostnader är sånt som går till klimatfrämjande åtgärder. Och dessutom vill vi också satsa mer på det som är innovation för att vi ska få en bra klimatomställning. Så det är den svenska hållningen. Och det är den diskussion som pågår då, som ska påbörjas, ska jag säga, så snabbt som möjligt under finländska ordförandeskapet, att vi får den siffersatta förhandlingsboxen. Om flyktingpolitik, så vi har ju diskuterat det förut, där har vi helt enkelt inte riktigt samma uppfattning. Jag tycker inte att det är rätt att man betalar odemokratiska länder. Jag vet att det brukar hänvisas till Turkiet ibland, men det är inte det som sker. Det sker ingen betalning till Turkiet som land, utan vi måste se till att människor som ändå bor där har det drägligt med bostäder och vatten och utbildning för barn och så vidare. Och det är sådana konkreta projekt som stödet går till. Och vi likaså i Libyen, jag inser att det är långt ifrån perfekta förhållanden, men arbetet sker också hela tiden i samarbete med UNHCR och IOM, som vi tycker är viktigt för att det ska bli så humant som möjligt. Men det är heller ingen framgång att låta tusentals människor dö på Medelhavet, utan det måste vi också undvika. När det gäller då säkerheten, så ja, det återstår ju hur mycket som fördelas här mellan de olika. Det är ju det som ska igång i långtidsbudgeten, men det är klart att jag tror att medborgarna i medlemsstaterna förväntas att det här är typiskt samarbete som där man ser mervärdet i EU, nämligen att ha ett samarbete för att öka tryggheten och säkerheten, om det så är mot terrorism eller andra hot, så att säga, så tror jag att det värdet finns där, och är övertygad om det, så att det kommer att finnas i långtidsbudgeten. Vad gäller avgiften hållas nere, det är det som vi har sagt hela tiden. Ja, det förslaget som kommissionen kommer, som landar på plus 35-40% och sånt. Nej, det har jag sagt vid Europeiska rådets bord, det kommer inte att ske. Utan det är liksom det är inte på dagordningen. Men det är också en poäng att hålla i helheten. Vad är det vi får när vi summerar allting? En sak är avgiften, och jag tycker också viktigt att se vad kommer eventuellt tillbaka, så får man rabatt eller andra korrektionsmekanismer. Och så att vi ser den helheten i slutet. Det måste vara viktigast, för det är det viktigaste vi gör för landet, och inte bara stela på avgift. Men det är inte på dagordningen att vi ens är i närheten av det som kommissionen har föreslagit, utan... Men sist och slutligen så måste vi slutförhandla. Någon gång måste vi slutförhandla, och då är det vad blir slutresultatet, vad är helheten, är ribbningen, tror jag det bästa vi kan att vi tittar på det. Det är det som avgör. Kristdemokraterna då, Desiree Pethrus, och bakom inriktningen är detsamma, det med avgiften, och det är svaret på den frågan. Alternativa inkomstkällor, så är det exempelvis då avgift på plastanvändningen har ju diskuterats, och det är försäljning av utsläppsrätter och den typen av inkomstförstärkningar som kan bli aktuellt då. Och vad gäller då hänsyn till UK:s utträde, ja, den nya budgeten kommer att gälla från 2021, så det finns ju ursäkta lite tid att då ta höjd för vad som sker där. EU-Afrika nämns ju specifikt här också i strategin om Develop a Comprehensive Partnership with Africa. Och där är ju naturligtvis också Afrikanska unionen som sådan viktig. Både medlemsstater men också Afrikanska unionen som är viktig samarbetspartner. Och sociala pelaren då jag förstod den att det var ingen avvikande uppfattning där, givet min syn på hur det är med mandatfördelning, så att säga, och den står jag för. De ledare som ska, det får vi återkomma till vilka det ska bli. Och då är det Barbro Westerholm som jag förstår också Liberalerna står bakom inriktningen med de här diskrimineringsgrunder. Jag delar helt den uppfattningen, de nämns ju inte här, men det måste ju vara de som de är liksom universella, så att säga, så att jag delar den uppfattningen. Cyberhot, så görs det också en del, och det finns inne i slutsatserna en del också om så att det är ju någonting som vi arbetar med, så att förutom agendan, den strategiska agendan, så är ju omskrivet också i slutsatserna, har gjort så flera gånger för att vi flyttar fram våra positioner och gör till exempel gemensam, vad vi kallar det för,
attribuering, alltså vem är det som gör vad, så att vi agerar gemensamt. Om det är någon som agerar mot oss, så agerar vi gemensamt, säger vem det är, och naturligtvis också kunna vidta åtgärder, som exempelvis sanktioner. Men därutöver är det tekniska skyddet också, att vi höjer både kunskap och teknik för att kunna säkerställa att vi inte utsätts för sådana hot. Det östliga partnerskapet är ju vi i Sverige naturligtvis, och den fanan håller vi högt sedan vi var med och drev fram det östliga partnerskapet. Så det står vi upp för på riktigt och kommer fortsätta göra. När det gäller då läkemedelsförsörjningen, det var en av de första frågorna. Blir det en hård Brexit, så vi har ju förberett regeringskansliet på vad händer, alltså vad är worst case? Och då är naturligtvis läkemedelsförsörjning en sådan. Det var också flygningar och det var hur personer kan röra sig över gränserna. Och där har vi, finns en möjlighet nu för Läkemedelsverket att fatta beslut som ska medge en försörjning, även en hygglig försörjning, även efter en hård Brexit. Så att det arbetet är igång. Miljöpartiet, Jonas Eriksson, om klimatet. Ja, det är precis så. Sverige är aktiva, ja. Så det är inte bara en text, utan vi är aktiva. Jag tycker att vi har en bra, kan säga, linje nu i det att vi dels är vi ju föregångare för många i det inrikespolitiska, så det vi gör inne i Sverige med klimatramverket och handlingsplanen som ska till och de olika åtgärder som vi vidtar. Men också EU, och att vi har en ledande roll där och globalt, det är helt rätt. Så när nu FNs generalsekreterare kallar till det här klimattoppmötet i september, så är det så att då är Sverige och Indien till exempel får ansvar då för det industriella perspektivet på klimatomställning. Och det är ju ett bevis på att vi räknas som föregångare. Så att jag delar helt den uppfattningen, det måste ske nationellt, och det är på EU-nivå och det är på den globala nivå. Där är Sverige med på alla, ja, här hemma är vi naturligtvis med, men även EU och globalt. Och vi kommer att fortsätta driva naturligtvis det solidariska ansvaret vad gäller migrationspolitik. Och vi måste komma fram där till en lösning. Det är Dublinförordningen som sitter hårdast inne. Och det är bara att fortsätta nöta på. Vi måste komma till en ordning helt enkelt. Tack. Tack statsministern. Nu är det några ledamöter runt bordet som inte har fått chans att säga någonting. Men vi har lite mer tid, så därför så tänkte jag ge några till möjligheten. Och då börjar vi med Björn Wiechel från Socialdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande och tack statsministern för ett intressant anförande. Det är många viktiga och angelägna spörsmål. Min fråga gäller långtidsbudgeten och handelskonflikterna i världen. USAs tullar gentemot Kina exempelvis, de får ju effekter på kinesisk produktion, men som följd av det också en sänkt efterfrågan på europeiska varor. Och den här typen av osäkerheter eller effekter kring EU:s ekonomiska tillväxt, finns det med i diskussionerna om långtidsbudgeten? Och då möjligen behovet av ansvar och restriktivitet i budgetarbetet utifrån det. Jag skulle uppskatta om statsministern ville dela lite av de resonemang som finns. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då uppfattar jag som att det blir Paul Jonsson en gång till från Moderaterna. Varsågod. Jag beklagar det för ordförande, men jag kände också ett behov bara för att klargöra en sak beträffande den sociala pelaren. Diskussionen handlar ju inte om den sociala pelaren finns eller inte, utan den är en realitet och det har vi tagit åt oss. Utan frågan är om den sociala pelaren ska prioriteras i den här strategiska agendan. Och i ljuset av att vi hade mycket dämpad entusiasm för att införa sociala pelaren, så faller sig naturligt att vi likt den 8 maj när vi hade senaste samrådet med statsministern om de 10 punkterna kopplat till SIBU också har en avvikande mening i det hänseendet. Men jag vill ha en kort tillägg också om långtidsbudgeten, för jag berörde inte det i mitt förra anförande. Och då är det ju så här att EU-kommissionen har ju nu då uppmanat rådet att
att intensifiera arbetet med långtidsbudgeten. Vi vet att det går rätt så långsamt. Vi har nog en samsyn i att vi vill ha en restriktiv budgetlinje och att budgeten ska minska i takt med att Storbritanniens andel minskar. Jag konstaterar också att vissa länder anför faktiskt den sociala pelaren för att öka EUs budget. Men jag undrar hur statsministern värderar förutsättningarna att få genomslag för Sveriges linje kopplat till långtidsbudgeten i rådet. Tack. Tack så mycket. Sverigedemokraterna, har ni någon mer? Nej? Då lämnar jag ordet till statsministern igen. Varsågod. Tack för ordförande. Först Socialdemokraterna Björn Wichel. Ja, det är ju så. Man gör ju de här långsiktiga prognoserna och det är klart i det får man ju då ta med vilka olika scenarier som finns och exakt då hur man har gjort det här. Jag kan inte säga vilka bedömningar exakt man har gjort på hur mycket eventuellt handel skulle gå ner eller export skulle gå ner. Men budgeten bygger på en prognos ungefär som vi gör. Hur ser den ekonomiska utvecklingen ut? Och när man till exempel lyssnar på Draghi så är det ju... Så vi har ju haft en bra tid nu med bra tillväxt, med bra ökning av sysselsättning och så vidare. Bästa på länge, men den senaste föredragen vi fick så börjar ju också naturligtvis de här frågetecknen komma upp. Vad innebär exempelvis EUs och Kinas handelskonflikt och hur kan det påverka? Så att det finns med i bedömningen vad budgeten ska kunna bli i slutändan. Moderaterna Paul Jonsson och sociala pelaren, jag förstår det. Vi har helt enkelt olika uppfattningar. Jag menar att det är bra. Det är bra att den är där. Och det finns en stark uppställning faktiskt runt om Europa för att vi måste ha en social dimension också i detta samarbete. Det här är inte bara till för kapital och företag och tjänster och varor, utan det här är, enligt min uppfattning, så är det här samarbete framför allt till för att göra det bättre för medborgarna i medlemsstaterna, exempelvis Sverige. Och då måste det till en social dimension i detta. Så, men vi kommer säkert olika uppfattningar i den frågan. Fortsättningsvis också får vi leva med. Men jag tycker att det är rätt att det finns med i agendan. Budgeten då, när UK, ja, vi har, det är precis den linje vi har drivit. Och det, vi har like-minded som Holland med flera som tänker lika som oss, att när ett land försvinner så måste det försvinna så mycket inkomster, så då måste utgifterna balanseras av det. Och sen finns det andra länder som inte riktigt ser det utan tycker att kan man då lägga på lite till. Och kommissionens ursprungliga förslag var ju som sagt skulle innebära en rejäl ökning för Sverige, men det har vi sagt ifrån väldigt tydligt att det är inte aktuellt helt enkelt. Så att vad slutsumman blir där, slutförhandlingen någon gång, om det nu blir så slutet på året, börjar på nästa år, vad det återstår att se, men linjen är väldigt klar från svensk sida. Så vi har det goda samarbetet och tyvärr har vi i just den här frågan så har vi mist just en nära partner, UK. Vi hade ju samsyn med dem i den här typen av frågor, men vi får jobba på med de andra som tycker likadant. Tack. Tack så mycket. Och då tänkte jag avsluta och sammanfatta samrådet med att det finns stöd för regeringens ståndpunkt med oliklydande avvikande meningar från Vänsterpartiet respektive Moderaterna och Sverigedemokraterna. Tack så mycket för idag, statsministern. Och när det gäller nämnden då, så är det ju som vi har hört och som vi har förstått av den information vi har fått, så att det är ganska mycket oklart när det gäller namnfrågorna. Och jag sa vid ett tidigare möte att vi har 3 timmar på oss och liksom kalla till möte och så. Så kommer det inte bli, utan vi kommer få vara mer alerta än så. Den information vi har idag är väl att vi troligen då kommer ha ett möte på torsdag kväll. Antingen så vet vi då vilka förslag som finns och då kan det bli ett samråd, eller så blir det en information om hur läget ser ut. Det är planen i alla fall. Och då så, om den planen fortfarande känns realistisk imorgon, så tänker vi att vi skickar en kallelse om detta. Eller liksom någon annan information helt enkelt. Och att vi får hjälpas åt att helt enkelt se till att vi kan ha en process där vi är delaktiga, men där Sverige
inte bidra till att förlänga mötet med flera timmar i alla fall. För det vore kanske dåligt förhandlingssynpunkt för kommande frågor. Så att vi försöker lösa det så gott vi bara kan. Och Johanna finns tillgänglig för frågor under hela tiden här. Och så om ni har funderingar och så får ni gärna höra av er. Så svarar vi så gott vi kan. Men det är inte så lätt just nu. Så det skulle jag säga, och sen kan jag säga att COSAC-delegationen, vi som ska åka till Rumänien, stannar efter mötet helt enkelt. Tack så mycket för idag.